och välkommen till en ny video. Den här videon så ska jag typ fixa slime. Inte fixa, men typ visa och lägga i vatten. Vi kan börja med detta. Och oh my god, den sitter fast typ här eller här. Jag har faktiskt, jag vet inte, jag har gjort något. Men ja, jag köpte på TGR, sånt här. Det är så här, skumslime. Jag har haft det en gång innan också med rosa. Och denna gången, och nu här har jag också lagt i, eller nu heter det ju Flying Tiger, men alltså. Och nu har jag lagt i jättemycket vatten, bikarbonatvatten och raklödder. Jag har tyvärr inte mitt raklödder här. Men ja, jag har vatten i alla fall, för det har vi typ alla i kramen. Jag har lite i den här yogi-grej som är sån yogi-grej. Ja, yogi i alla fall. Så. Nu kanske inte ni riktigt ser. Åh nej, den glömde jag hemma. Ja, skitsamma. Tror att jag gjorde i alla fall. Okej, ni kan i alla fall få se här uppe när jag blandar så här. Den är lite så här ostretchig. Men alltså den är jätteskön. I alla fall. Och den är väldigt, inte clean, men ja, jag vet inte vad jag ska säga. Men den är väldigt skön och så, men den är väldigt typ, inte hård. Jag vet inte riktigt vad man ska säga. Ja. När jag kommer hem igen, nu är vi i Hörby, men när jag kommer hem till Kristianstad igen så ska jag, lägga i raklödder. För jag har raklödder i Kristianstad. Okej, det ser ut så här. Man får blåa fingrar. Bara så att ni vet det. Herregud. Om man lägger i vatten, bara så att ni vet det. En varning. Nu ska jag men. Oh my god, jävla dumma kuddar. Men nej, inte jävla. Så är det. Ja. Så här ser det i alla fall ut nu. Ja, ni kan se lite här. Så ser i alla fall ut. Och jag spelar in en video bara så att du vet. Ja, okej. Vi ska bara gå och röka på mig. Okej. Så här är det. Det är typ lite crunchy. Inte alltså så här crunchy, men typ så. Okej, jag tycker inte hela på en gång kan man ju inte. Jag får ta en liten bit. Så börjar jag det där. Tar i massor med den här mannen, tar i massor av men tar i massor av vatten. Sådär. Och så blandar jag runt. Tyvärr, ni kan inte se. Jag vet inte om det går med skit. Testa utan. Ja. Jag försökte starta tv, mamma. Det gick inte. Eller jag startade, men det bara blev så typ varje gång. Jag vet inte vart jag ska trycka riktigt.
Men ja, jag pratar bara med mamma. Hihi. Men den här. Ja, den ser i alla fall ut så. Och när jag har typ helt i detta då ska jag fixa eller typ känna och typ fixa några andra. Jag har några med mig men det är något jag inte kommer fixa utan bara visa. Eller inte fixa men typ lägga i vatten. Jag fixar dem och lägger i vatten i så fall. Fast vissa lägger jag bara i vatten för jag tycker det är roligt och skönt. Men ja, man kan typ göra så här. Om man typ gör så. Så tar man det över burken och så blablabla. Oj, nej! Hallå, vad håller jag på med? Det ploppade ut här. Så det får vi ta upp innan vi häller på mer. Men alltså, jag älskar verkligen blå. Mina favoritfärger är typ svartvit och typ turkos och ljusblå och röd. Och ja, det är typ lite olika. Förresten, vilka är era favoritfärger? Skriv gärna det i kommentarerna. Så ja, eller någonstans vad man nu gör. Ja, inte direkt så här. Jag är typ nybörjare typ. Jag vet inte nybörjare typ kan man säga. Det ser ut blablabla så. Så det är ut blablabla. Det ser ut blablabla. Men ja. Ja. Mina är lite blåa. Eller gröna, jag vet inte. Men kom igen alltså. Jag har ett sår för min här. Någonstans där. Typ, jag vet inte. Det är jätteont. Nu när man leker typ med slime. Förresten i Aktuellt skolan så var det idag i vår skola. Typ att man skulle så att det skulle vara slime nästa vecka i programmet där som skulle prata om det och jag bara slime! Nu bara slime är jätteskönt. Ja, jag kan göra slime också fast egentligen, alltså jag får inte för att jag får lite inte så här huvudet. Men ibland får jag göra det. Min kusin var på Ullared och köpte en sån här typ ansiktsmask. Jag har raklade och bikarbonat hemma så jag kan välja om jag vill göra clear eller fluffy. Men ja, vi har beställt linsvätska själva. Det hade de inte behövt köpa där kanske. Men vi har inte hämtat linsvätskan. Eller inte linsvätskan. Min kusin har den fortfarande, min ansiktsmask. Jag har inte hämtat den än, men vi ska det någon dag. Hoppas jag, hoppas att hon inte använder den bara. Hoppas hon inte använder den speciellt på sin hund. Nej, det gör hon inte. I så fall måste hon raka bort någonting typ på det. Nej, vi pratar inte om det. Man vet aldrig. Fast det skulle hon aldrig göra. Den kostar bara 60 kronor. Hon skrev liksom så här, hon köpte en. Sen skrev hon bara, kom på att ni vill ha fler. Men då räknade jag 60 plus 60 och det blev väldigt dyrt. Så att, ni kan ju räkna själva. Oh my god, jag pallar inte berätta hela tiden. Jag har inte jag mamma. Nej, ska bara, men what the fuck. Oj, svär inte. Så ser det ut nu. Alltså det är så här.
9 minuter och... Nej. 10 minuter och 1 sekund. 10 minuter och 6 sekunder. Så ser det ut. Alltså det är väldigt så här äckligt. Och nu är detta riktigt nice alltså. Kolla här. Men ja, nu kan vi kanske, om jag typ lägger i den med lite vatten så att det är säkert bra. Ja. Det har blivit lite hårt nu, men det är nog inget. Det går fortfarande att koka och sånt i alla fall, så att det är fortfarande bra. Det är jättefullt. Sen har vi inte en sån här, ifall ni trodde det, utan det är ett litet clear slime. Som har varit i en sån här, vad heter det? Jag tror jag har gjort en video. Nej, det har jag nog inte. Men det är så här en stressboll som har gått sönder, så var det slimet inuti. Jag har fått typ slänga lite så att, för att jag typ har lagt lite vatten och så i det. Detta tror jag inte man kan lägga i vatten. Nej, jag tror inte riktigt det. Men om jag typ lägger i slimet här i burken så. Och så lägger jag i vatten. Ja. Jag tänkte sätta på lock också. Alltså jag är bara för dryg. Nej, så det är bara. Men ja, sen har jag ett annat litet blått här. Oj. Det är också, alltså det är jätteskönt. Oj, jag får sätta på locket. Det är fästa på det locket på, men oh my god, det går inte. Ja. Sen har vi ett litet så här jiggly slime. Det är lite så här stretchigt, jag kan visa. Det var mest stretchigt förut, men jag har haft det typ, jag vet inte, jättemånga månader typ. Och det håller fortfarande, så jag fattar inte hur kan det. Men det luktar inte gott. Det luktar gammalt, men jag vill spara det för det är så skönt. Och liksom bara... Sen är det här. Jättegott, men ja, det var det. What the fuck? Jag lägger inte ändå. Om den går. Ja. Jag har ett till. Det är också jiggly faktiskt. Detta kan man nog däremot lägga lite vatten i. Ska jag testa? Jag testar, men det är så här. Oh my god, what the fuck is this? Man bara blö. Imorgon ska jag till badhuset. Alltså jag är så taggad. Alltså natten går ju så här. Liksom. Så att jag är väldigt taggad, men det är inte jättelänge kvar. För mig blir det typ bara en sekund. Ibland har man ju drömmar också, så att det är typ som att det händer då, men alltså. Yes, det går att fånga in. Alltså den, eller jag vet inte. Jag har bara. Oh my god. Ja, det gör det.